mamma tagit mig till en ny video och idag är jag här med. Vi ser inte. Okej, jag ska testa lite godis. Part 2. Gilla ifall ni vill se mer av den här testa godis videon. Kan vi göra till en serie till mig. Och vi ska börja med det här godiset. Det heter Det heter Split. Ni har nog kanske sett det i en av våra tidigare videos eller tidigaste testa godisen video då jag var jag med. Ja, det var för ett år sedan. Det var med Dante, det är en kille som har en YouTube-kanal, någon heter. Dante Ingesen heter han. Ja, med tysk du. Och shoutout till han. Och vi sen, det var inte med, nej. Det var jag, Dante, Gabbe och Trinity. Och Trinity kom precis innan ni skulle äta en sån här. Ja, ja du vet han alltså, du kollar för mig. Okej, då börjar vi med den. Och just det, vi ska börja med Split. Sen den här, det är typ som vattenmelon tror jag. Ja, det är vattenmelon. Det är så att det är vattenmelonsmak. Så ska vi börja med de här Vampire. De har också varit med i förra videon. Och till sist, Destroyer. De är jättesura. Vi har tre stycken. Så först tar vi en var. Sen ska vi försöka ställa strax på sig, som vanligt. Och den som förlorar ska få äta den. Sista. Så vi ska börja lätt tills det är sura. Okej, då börjar vi med att öppna den här. Och nej, vi är inte sponsrade av något av det här godiset faktiskt. Eller faktiskt, jag är inte sponsrad av något. Eller aldrig varit det. Vänta inte än! Låt öppna min, jag får inte öppna min. Ska jag hjälpa dig? Ja. Jag tar min. Får jag ta upp då? Ja. Okej, ja. Okej, så här ser den ut på insidan, typ. Den är... Dude, där. Titta. Oh, äta. Okej, kom närmare med dig. Okej, okay. Ett. Smakar gammalt. Jag skämtar inte. Det smakar gammalt. Vill du testa? Nej. Hur mycket pengar är det? Tycker jag. Den var gammal, så lite gammal så fan. Jag ger den 7. Jag skulle hitta en 8 om jag fattar. Väldigt gammal. Sista är den här. Det här är bubblegum. Bubblegum. Watermelon. Där kommer det då. Har du redan på duttin? Ja. Fuck. Ska jag vilja hjälp? Nej. Det var no thanks. Den ser legit ut som en vattenmelon. Ja. Alltså den är... Ja men, då äter vi den. Ett och vänta. Smakar pepparkaka. Pepparkaka? Va? Om ni lär ett tuggummi, hur fan ska vi göra nu? Ska jag spotta ut det? Hur ska vi? Vi har den här i munnen samtidigt som vi har den här. Och den här. Ska vi ha dem samtidigt? Nej. Men vi börjar med den. Så. Jag råkar svälja tuggummit. Gör du? Gör du med? Det är ju bara svaret. Jag tror den här är ett mindre tuggummit. Jag får inte upp min. Fan är det här för något? Nej. Vänta. Fan är det? Vänta. Men jag fick upp dem. Ja, nu är det. Okej, är du redo? Vänta. No, cheers. Okay. Cheers. Men jag blev precis när jag stoppade den i munnen. Oj, ja. Vad ska du göra? Jag tror vi måste gå till vatten. Mm.
bara tungan. Vattenmelonen. Ja. 10. Ja, 10. Ja. Jaha. Den måste hållas. Vänta. Visa tungan. Vad är ett, två, tre. Nu blev vi helt blå. Har du bit i din? Nej. Bit bara, bit. Jag kan inte. Bit. Jag kan inte, jag försöker. Jag vet inte tänder. Jag kan inte. Vänta, blir tänderna blå typ? Ja, lite. Nu blir det lite för länge. I början var det skitsur. Dante sa ju i när vi sötte den här. Jag tror att han bet direkt. Då kom det goda in. Jag måste herregud vad sur den var. Och tänk dig den här. Tänk om den skulle vara rött. Tänk om den fick tonen bra. Okej. Jag ska bara läsa vad jag står. Vad kan man få? Okej, här står det. Nummer ett. Döden. Holy, holy fuck. Alltså kolla, det är så legit som en meteorit typ. Som kommer från Minecraft. Minecraft. Det är geometriskt i det. Okej. Jo, det funkar. Ett. Vänta. Okej. Innan vi äter den här vill ni tumma upp videon. Hur många likes? Vi kommer dö. En miljon likes. Vi kör för 10 likes. Låter det bra? Vadå bro? Okej. Jag sa inte bro. 10 likes. Den här kommer vara skitsur. Och jag tänkte nästa. Den här, alltså den här var sur. Den var sur. Och den här är sjuk. Alltså, det är så tänk som... om den här var sur alltså. Tänk om. Okej, är du redo? Är du redo? Okay. Ett. Cheers. Ett, två. Bit. Nej. Den var god. Alltså när man är sur. Mm. Bit. Man måste bita. Måste man? Mm. Och den är mjuk. Okej, båda, ett, två, tre. Det sura kom ut! Va? Det sura kom ut! Va? Det är inte alls sur. Nej, exakt. Vad tyckte jag? Men tänk om den här är sur. Jag la den. Ja, men ja. Okej. Okay. Jag skulle köra till en påse. Jag vill ha det. Här kommer viska med. Okej, vi ska köra till en påse om den här. Jag vill ha den. Men ändå, vi kör till en påse. En slags påse. Detta betyder att jag får den. Ja, du får den. Då gör du det. Men vad går? Men vad går alltså? Är du upp din? Du kan äta upp dem. Njuta. Ja. Det var i alla fall väldigt gott. Hur betygsätter du den här? 10. Den var skitgott. Ja, den var väldigt god. Skulle rekommendera den. Alltså, det stod på den. Sour shock. Men den skulle vara skitsur. Den är typ liquid sour. Men den var inte alls sur. Nu ska jag äta take 2. Jag tror det är att man biter direkt. För då får man det sura och det sura runt omkring. Men när jag gör det då? Nej. Jag får det. Gör det ju. Nej, får du inte. Ät upp din. Mm. Men, så du betyder att det är en 10. Ja. Och så vattenmelon 10. Mm. Destroyer, eller vad heter det? Ja, Destroyer heter den. Men det är inte betyder den. Va? Ja, det är inte det betyder den. Nej, jag ger den 8. Nej, 10. Det är lite allt. Ja, för jag gillar sura saker. Så där. Mm.
Du sa att den skulle vara sur. Mm. Är min tunga fortfarande blå? Det kommer vara typ såhär en timme. Mm. Vadå en timme? Din tunga kommer vara blå i ungefär en timme. Mm. Jag äter upp min sån här sak, vad heter det? Split äter den. Så den här split ger du 5 skadrum. Mm. Jag ger min 7, tror jag. Ja, 7. Mm. Vattenmelon gav jag 9. Du gav 10. Yeah. Både vi gav 10. Den här gav jag 9. Mm. Den gav du 10. Och Destroyer ger jag 10. Alltså de är inte... Det här var det suraste, tyckte jag. Ja, men. Jag bara... Ja, men tack för att du tittade. Nu ska vi äta upp det här. Och så syns vi i nästa video. Tumma upp ifall ni vill se den här en part 3. 5 likes för en part 3. Nej, 10 likes. 10 likes för part 3. 10 likes för part 3. För att det skulle betyda väldigt mycket för mig och Vicente. Så då syns vi i nästa video. Hej då! Bye!